Gamla Enskede Catering ligger ett stenkast från Skogskyrkogården Sankt 3 i Enskede, Stockholm. Vi serverar och arrangerar minnesstunder efter begravning, antingen i våra vackra lokaler vid Skogskyrkogården eller i en församlingslokal, kyrka eller där det passar dig. Mat och bakverk tillagas och produceras i vårt eget kök och våra leverantörer är valda med omsorg, oavsett om det gäller mat eller dryck. Vi vill att du som gäst ska känna dig varmt välkommen hos oss och att det tillsammans med vår mat och servering förmedlar samma kvalitet och service som vi alltid strävar efter, oavsett vilken lösning du väljer, hos oss eller hos dig. Gamla Enskede Catering. Kom till våra vackra lokaler eller så kommer vi till dig.